Vi är snart framme här, så håll ut bara. Hjälp! Helvet! Nej, jag ska snacka med Karl Heinz. Han fixar det här, förstår du. Det här med lite kantarell. Båda! Baldur, jag beordrar dig att supa mig. Sen ska vi knulla. Jag är klar med mitt testament. Kan du snälla ta lite närmare telefonen? Nej! Alltså, det här är en specialtelefon. Jag måste hålla skyddsavstånd till alla typer av elektromagnetisk strålning. Det här är jättedåligt. Hubschrauber! Nach Alltså, det var du som var sektledare. Sekt, sekt. Kollektiv. Det är vi gamla. Skämmar du med islossningen? Ja, jag vet. Men Uffe här, han kanske minst hela lite annorlunda. Det tror jag inte.